Min forskning är fokuserad kring diabeteskomplikationer. Individer med diabetes har en överrisk för hjärt-kärlsjukdomar och vi tittar på sambandet gällande den överrisken i olika sammanhang. Jag har ingen speciell hobby, men jag tränar en del. Jag försöker både löpträna och simträna. Jag har med mig en bok skriven av Lars Hallin som heter Din livsfrukt. Det handlar om en ung människas intellektuella och moraliska utveckling. Någonting vi, tror jag, alla kan känna igen oss i. Jag är glad över att få vara frisk och jag är glad över att min familj mår bra. Det är nog min dröm. Jag har lyssnat på musik egentligen i hela mitt liv och jag lyssnar på både pop och rock. Och har ett intresse att lyssna på minimalistisk musik. Den är spännande, den är påhittig och den lämnar en hel del tomrum där man får fundera själv, kanske mellan tonerna.